Hej på er och välkomna till en ny video. Jag, som ni kanske hör, jag är förkyld. Men det stoppar inte mig från att filma den här videon för att jag är så otroligt taggad. För att idag så ska vi öppna hela Kajas julkalender för 2023. Alltså, ni anar inte hur taggad jag är på det här. För att alltså, den här kalendern verkar väldigt nice. Men den kostade typ 2,7. Men värdet på den ska vara 8000, which is a lot. Så jag förväntar mig mycket full-size produkter. Vad jag tycker är kul är ju att med den här kalendern så får man ju väldigt mycket olika produkter, kan jag tänka mig, i och med att Kaja har ett ganska brett sortiment. Det är ju både smink, hudvård, hår, så att man får ju verkligen lite av allt, ska jag tro. Och jag har varit så duktig, jag har inte kollat en enda spoiler, så jag har ingen aning vad som är här i. Och det ska vi ta reda på tillsammans idag, helt enkelt. Den här kartongen som den kommer i tycker jag är superfin. De har liksom gjort som att det är som ett vykort här. Det är ändå kul liksom att de gör en speciell kartong för det här. Även den här förpackningen. Kolla! Så fint med de här såhär husen. Jag river bara. Så I can wait. Och här har vi då själva lådan. Alltså, den är ju väldigt fin. Alltså det ser ut som en sån här gammaldags hattbox liksom, ni vet. Och så står det då Kaja. Väldigt fin. Jag vet dock inte riktigt vad jag ska ha med den här boxen sen. Vad jag ska göra med den. Det är liksom inte som en necessär som man bara så här tar med sig. Jag vet inte vad jag ska göra med den här. Så att risken är att man bara slänger den, vilket inte är jättebra. Så vi tar ju och knäpper upp här. Där. Och här, alltså det är tungt här, ska jag säga. Öppnar vi. Alltså titta på det här. Det här är, alltså den är proppad till toppen. Med alla nummer, alla påsar. This is gonna be a long day. Så vi tar helt enkelt och sätter igång. Jag ser ettan här redan på en gång. Här har vi den. Silkespåsar, fint med numren på. Så nu kör vi. Det är två produkter i första. I like. Okej, så först har vi Snatched Eyeliner. Ja, en eyeliner helt enkelt. Så ser den ut. Och sen nästa produkt som låg i den här påsen är en mascara. Okej, detta är Kaja Twist Me Up heter den. Jaha, vänta. Ja, vänta, det är inte den här mascaran, för den har här uppe att man kan twista. Jag tror att det är att borsten ändrar sig. Så att det finns classy, cute, sassy, edgy. Så det är olika. Hur funkar det? För här har vi då själva mascaran. Den är inställd nu på classy. Nu ska vi se här när jag ändrar. Går det? Jo, okej. Men gud, det här var faktiskt lite coolt. Alltså borsten, den ändrar sig. Så här ser ni, nu är den riktigt twistad liksom. Okej, men alltså det här är faktiskt lite kul. Så det blir spännande faktiskt att prova. Här har vi nummer två. Det är ett rouge i Raspberry Passion. Så att det här är ju ett rouge som har sen innan. Det här, och det är ju en superfin färg. Jag gillar verkligen det här rouget sen innan. Det är kul ändå, för att det här är ändå en av deras populära rouge liksom. Så att det är kul ändå att den kommer i kalendern. För alltså, ofta brukar det vara typ så här med kalendern att man får smink som inte har gått hem liksom. Utan man vill ju ha the good stuff. Nummer tre. Det här är stort, okej, nu ska vi se vad detta är. Detta är deras eye patches. Bye bye sleepy eye patches. Jag tror faktiskt inte jag har provat deras eye patches, men man har ju hört mycket om dem, så det ska bli kul. Och det här är aloe vera och hyaluronic acid. Nice. Liksom full size. Nästa är nummer fyra. Och här har vi deras push up brow gel. Jag vet inte om jag har provat detta. Jag är osäker. Men det känns typ som att jag har den här innan, men jag har nog inte provat den. Ser ut så här då helt enkelt. Ena borstsidan är längre och den andra är kortare för att pusha upp. Så det blir spännande. Jag gillar ju att ha sådana typ av bryn, så jag får se om den här funkar. Jag är extremt kräsen. Jag har bara en produkt som funkar för det här, och det är ett hårvax.
Oh, alltså det är svårt att hitta vilken som är, här är femman, nästa produkt. Så fem, det är två produkter här i, det gillar vi. Och här har vi en läpppenna. Och det här är Bianca. Och det är nog kul, för att den här är ju ändå populär också. Så att det är inte en av de så här fula läpppennorna, om man ska säga. Utan det är ändå en färg som är populär. Sen så var det ju en till produkt här i. Ska vi se. Och det är ett läppstift i Chic heter den. Jag har inte provat något läppstift därifrån. Jag ber om ursäkt, min kamera dog. Det här var en jättespontan filmning för att jag är ju sjuk så jag hade inte planerat att filma. Men sen jag gör det ändå, för jag kunde inte vänta. Så jag ber om ursäkt för det. Väldigt oprofessionellt av mig. Men vi har ju då läppstiftet och det är en färg som passar läpppennan tror jag. Så det var kul att det är något som passar ihop. Läpppennan och sen ett läppstift i samma lucka. Nummer 6, whoops. Och det här, nu ska vi se vad det är. Det är deras Dewy Stick. Jag har inte provat det här faktiskt från dem. Och jag vet inte riktigt hur det är tänkt. Men det ser då ut så här. Så att det är ju liksom, ja, men precis. Alltså det känns nästan som vaselin tänkte jag säga. Men alltså, man lägger väl det för att det blir lite dewy under sminket. Så att det här ska faktiskt bli spännande att prova. Jag får se vad jag tycker om det. Alltså jag har ganska mer att jag kan bli glansig och oljig och så. Så att jag vet inte om det här passar mig. Men det är ju väldigt alltså individuellt. Nu kör vi nummer 7. Och det här tror jag är sheet masks faktiskt. Ja, rätt och riktigt. Det är ett paket med deras sheet masks. Och det är ju 5 stycken i det här. Så det är ju nice. För jag har att i någon av de tidigare kalendrarna så fick man bara en sheet mask i en påse. Men här fick man liksom 5 stycken. Alltså de har steppat upp sitt game. And I'm here for it. Och detta var för normal skin. Vitamin E. Och hyaluronic acid. Jag är så dålig på uttala grejer. Och alltså jag känner här på lucka 24. Den är stor. Det blir spännande. Nummer 8. Okej, vänta. Det här ska bli kul. Detta är deras pressed powder i translucent. Jag har velat prova deras pressed powders. Och det här ska faktiskt bli jättekul. Jag har ju alltid med mig ett pressed powder i min väska. Oj, alltså den här spegeln var också skitnice. Den här, gud, den här var jättetrevlig. Jag älskar när det är så här stor, klar spegel. Ja, nej men det här ska bli jättekul att prova. Nu drar vi upp nummer 9. Och det är 2 produkter. Fy vad kul. Och då ska vi se vad det är. Först har vi deras Eye Brightener. Och jag har med det här i deras kajal. Ja, precis. Den här då. Och den här är faktiskt väldigt trevlig att lägga i vattenlinjen för att liksom wake up. Det behöver jag nu när jag är sjuk så att säga. Ska man lägga på lite eller? Och det här är en svart kajal helt enkelt. Och det gillar jag att använda här för att tightlina. Det var ändå nice att man fick en för under och en för över. Eller hur man nu vill använda dem. Nu kör vi nummer 10. Det här tror jag är en setting spray. Och det hoppas jag på för att mina är slut sedan ett tag tillbaka. Nej, det är det inte. Nej, aha, okej. Det här var det faktiskt inte. Jag trodde verkligen för hur förpackningen var. Detta är deras heat protector för håret då helt enkelt. Och jag har inte provat någon av deras hårprodukter. Så att det här ska faktiskt bli kul. Och prova. Då drar vi upp nummer 11. Och det här tror jag är en hårolja. Nej, det här är ett eye serum. Overnight eye serum. Det låter kul. Jag letar ju alltid efter en ögonkräm eller något ögonserum som jag verkligen tycker gör skillnad. Så att jag provar ju väldigt många och har inte riktigt hittat någon än. Just nu använder jag Indie Beautys C-vitamin. Och den gillar jag ändå, men man får nog ge det tid att hitta, eller liksom se skillnaden. Men, den här då helt enkelt. Så det ska bli väldigt kul att testa. Nummer 12. Alltså nu är vi halvvägs hörni. Vi är halvvägs. Och det här är en mascara. Den här har jag många av nu. Och detta är Vans Vava Volume Mascara. De har man ju fått i de tidigare kalendrarna.
Och jag har inte riktigt varit sånt fan av den här mascaran, för jag tycker att den har blivit ganska klumpig. Men det är ju smaksak. Men en mascara, så då kan jag ju ge bort den istället. Vi kör nummer 13. Nu känns det som att det här kan vara en setting spray. Och det är det inte. Detta är All Over Body Glow Golden Tan. Jag vet inte, detta är ju inte deras brun utan sol. Men det här är ju typ som en body oil. Eller alltså så här, jag använder ju inte riktigt sånt, för att det kladdar ju av sig på. Nu ska vi se. Kom igen. Come on. Alltså ni ser ju, det här snackar vi inte bort. Oj, oj, oj. Det här behöver jag torka av. Jag brukar inte använda sån här, för att de kladdar av sig på kläder liksom. Nu är jag så fräck och torkar av mig på en sån här. Det får man verkligen inte göra. Jag har inget annat här. Och jag har många påsar. Många. Nu kör vi nummer 14. Och detta är ett blurring stick. Det blir faktiskt kul att prova. Jag kan tänka mig att är det typ som en primer skulle jag tippa på. Jag gillar ju att bli blurrad. Så det här ska faktiskt bli kul att prova. Så ett var ju do stick och det här är ett blur stick. Ska jag prova på handen och se. Jo, men ändå. Faktiskt. Ja, jag får prova detta innan jag sminkar mig. Det här ska faktiskt bli jättekul. Jag älskar blurring primers och blurring powders. Det är nice. Nummer 15. Det här är en läppolja. Och jag tror att detta är från deras sommarkollektion. För att det är lite blommor här på. Och detta är Juicy Lip Oil. Och jag har inte provat någon läppolja från Kaja. Men man har ju hört att de ska vara ganska trevliga liksom. Så det här blir faktiskt kul. Vi provar. Klippa inte. Det är bra. Nice. Nummer 6. Och det här är en stor grej. Vad kan detta vara? Det här är någon hudvård. Får se, det kanske är en mask. Har de det? Nej, detta är någon hår. Okej. Okay. Alltså, jag gillar detta so far. Detta är Renew You Peeling Pads for All Skin Types AHA LHA. Så det är exfolierande pads då helt enkelt. Här har vi dem. Jag gillar pads. Jag tycker att det är trevligt. Ja, nu öppnar inte jag den. Men kul. Och så får man med någon liten sån här för att plocka upp padsen. För att hålla det hygieniskt. Alltså, typ de här stora påsarna kan jag faktiskt tänka mig att ha typ som en necessär i väskan. Att man lägger ner typ sitt puder och sånt. Så att inte allting blir löst i väskan. Så att jag ska faktiskt spara de här stora. Nummer 17. Och det är två produkter. Kul. Och det är två borstar. Älskar. Alltså så här. Mina absolut favoritborstar, det är faktiskt Kaja. För att de gör väldigt bra borstar. Jag gillar ju väldigt spretiga, fluffiga borstar. De jag har provat från Hiccup, de är ju mer så här kompakta, lite mer kabuki brushes liksom. Medan de här är feathery. Och det är helt smaksak. Men jag gillar väldigt mycket Kajas borstar. Så först har vi deras F09 Pointed Highlighter Brush. Nej, den här har jag inte. Kul. Så det ser jag fram emot att prova. Och den andra borsten är F10 som är Pointed Powder Brush. Nej, den här har jag inte heller. Så det är ju kul. Alltså ni ser, de är väldigt så feathery. Nummer 18. Är det här en setting spray? Nej, den är för liten för att ha en setting spray. Det här är Liquid Highlighter. De här har jag inte provat. Och detta är Bronzed Beach. Jag vill nämligen säga peach. Men det är beach nämligen. Undrar om man får en bronze, alltså liquid bronzer. För att de har man ju alltså hört lite ris och ros om. För jag hade gärna velat prova liquid bronzer. Och se hur den är. En liquid highlighter. Så det ska bli kul att prova. Nummer 19. Kan det här vara ett rouge igen kanske? Ja, men är det. Det är det. Och det här är det här. Det är Cake Pop. Deras matta rouge. Jag har inte provat de matta rougen, så det ska bli kul. Och färgen ser ut så här. Den är väldigt fin. Den är men lite korallig. Nu har vi inte många kvar här. Vi är på 20 nu. Får se vad slutspurten här har att erbjuda oss. Och det här är ett
ett scalp serum. Detta är Hydra Elixir. Så det här ska ge moisture och nourish your hair. Apply to dry or wet scalp and let it sink in. Ja, nej, men jag får prova den här och se. Jag använder ju mycket rosmarinolja. Jag får se om jag får nytta av den här. 21. Här har vi en... Det här är en läpppenna. Och ett till läppstift. Och det är Lovisa. Och det är ändå kul också, för det är en av deras populära. Mind you, de är ju i full size och inte såna här små som det var tidigare. Och ett läppstift, Adore You. Förmodligen lär matcha till läpppennan och det gör det. Det gör det. Det är en väldigt lik färg. Kul. Nummer 22. Här är det tyngd och det är två produkter. Och här har vi först en face mask spatula. Att det här är nog en ansiktsmask sen. Så att det är en borste på ena sidan och en spatula plast på andra. Och då ska vi se vad det är för ansiktsmask. Och detta är Red Carpet Face Mask Glow Series. Okej, jag gillar verkligen förpackningen. Jag har ju faktiskt provat den här face mask. Det är deras night mask. Jag hade den en gång, men jag köpte aldrig om den, men jag gillade den vad jag minns. Nu blev jag faktiskt lite sugen på att köpa om den. Men nu har jag faktiskt den här, så den ska bli kul att prova. Detta är deras då Red Carpet Glow Mask. Nu har vi två kvar, jag blir ledsen. Nummer 23. Ska vi se, det här är en ögonskuggspalett. Heatwave heter den. Här har vi den, och det här är, alltså den är väldigt fin. Fina färger, jag gillar ju... Oh. Den var lite sladdrig faktiskt. Ja. Men jag gillar ju såna här typ av lite varmare färger. Det får ju fram blåa ögon. Så jag tyckte att den var väldigt fin. Får se hur skimret är. Men det är ganska fin faktiskt. Och sist men inte minst. Den är ju störst. Och det här är nummer 24. Är den parfym igen kanske? Det var ju sist. I sista luckan. Detta är Le Soir, kanske man uttalar. Jag vet inte hur man uttalar. En parfym då helt enkelt. Det här blir spännande. Undrar om denna redan finns på hemsidan eller om det är en exklusiv för... Nu måste jag faktiskt kolla. Nej, jag tror inte att den här finns på hemsidan. För de har en som heter Le Soir Lumiere. som är gul. Så jag tror inte det. Spännande, då är det så här first smell. Ska vi se här. Här har vi en fin förpackning. Ska vi se vad den här luktar. Ja, men den här luktar gott. Men sen är jag ju extremt dålig på att beskriva dofter. Men jag tycker att den är lite så här mer åt det kryddigare hållet. Väldigt fräsch. Det är liksom inte fruktigt skulle jag inte säga. Det skulle funnits en beskrivning. Den luktar gott, lite kryddigare hållet liksom. Så jag får prova den här och se om folk tycker jag luktar gott helt enkelt. Spännande. Och det var sista luckan. Jag har verkligen samlat allting här i locket. Och det är en hel del grejer. Och alltså jag tyckte fast att den här var väldigt bra. Däremot var jag tänkte på att när... Man skulle köpa kalendern så skulle man ju skriva in vad man har för hudton. Light, medium, dark liksom. Men det var ju inte så mycket produkter som var det. Jag trodde ju att det skulle vara lite mer typ concealer eller foundation eller något sånt här liksom. Men det var egentligen typ ingen complexion makeup product. Det enda det var egentligen är ju liquid highlighter. Ja, och sen typ body glow. Men jag hade ju velat att det skulle vara någon typ foundation eller concealer eller något sånt. Ja, för det hade jag ändå förväntningar på. Men annars så tycker jag faktiskt att den var väldigt rolig att öppna. Och sen får man ju såklart avgöra själv om man vill lägga 2,7 på en kalender. Det är ju väldigt individuellt så att säga. Men för priset så tycker jag faktiskt att man fick väldigt mycket bra produkter. Det var kul liksom att i vissa luckor att det var två produkter liksom. En läpppenna och ett läppstift. Och ja men typ med sheet mask sen. Att det var inte bara en sheet mask man fick i en lucka utan det var 5 stycken. Och liksom mycket såna här full size produkter, parfymen. Så att på så sätt så tyckte jag ändå att det var bra. Men som sagt,
i och med att man skulle skriva i hudton så blev jag lite så att jag trodde att det skulle vara mer typ, ja men, foundation eller något sånt liksom. Men sen i och med, alltså sen i och för sig, det är ganska svårt att lägga in en foundation som ska passa alla inom just den medium exempel som jag klickar i. För att det finns ju många undertoner och så, så jag fattar ju att det är nog ganska svårt. Så jag kanske tar tillbaka det jag precis sa. Men tyckte ni att det var kul att se den här videon, ta supergärna och tryck tummen upp. Jag ska ju också öppna Indie Beauties och Hiccup som jag klickade hem idag också. Så det här ska bli väldigt kul. För att det känns ju som att de är de största som man verkligen vill öppna. Och så får vi se om jag kanske öppnar något mer. Det återstår att se. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!